Jag heter Emma Sandblad och jag arbetar som account manager på en avdelning där vi erbjuder våra kunder export och projektfinansiering och strukturerade leasingtransaktioner. Jag fick in en fot på SEB genom ett sommarjobb och det var ett jättekul sommarjobb där jag fick möjlighet att arbeta med väldigt kunniga och engagerade personer. Och det var helt avgörande för att jag sen sökte mig till traineeprogrammet. Den bild jag hade av SEB innan jag började på banken, den blev väl bekräftad när jag sedan började. Men någonting som jag kanske inte riktigt visste, det var att det fanns så många olika bakgrunder representerade inom banken och att det finns så många olika yrken och roller. Vi som arbetar på min avdelning har en bakgrund inom ekonomi. En del har läst industriell ekonomi. Jag trivs väldigt bra på avdelningen, dels för att det är så intressanta arbetsuppgifter, men framförallt för att jag har väldigt trevliga kollegor och vi har väldigt kul på jobbet. Någonting som jag verkligen uppskattar under de här åren på SEB är att jag genomgående haft väldigt bra chefer. Och det är också en starkt bidragande faktor till att jag har fortsatt inom banken. Det finns många olika karriärvägar inom SEB. Och jag tror det viktigaste är att du väljer en karriärväg som matchar dina intressen och dina ambitioner. Du kan arbeta utomlands, du kan specialisera dig i en produkt, du kan satsa på en chefskarriär. Jag tror det är viktigt att komma ihåg att det är upp till dig själv att ta initiativ och visa engagemang och drivkraft. Överhuvudtaget så finns det en entreprenörsanda inom SEB som gör att det lönar sig att ta initiativ och tänka nytt. Jag kan tidigt vara med och påverka och göra skillnad och det tycker jag är väldigt motiverande.